Miss Li här. Den 24 september släpper jag mitt album Underbart i Almesär. Jag hoppas att du förstår att jag gör allt jag förmår. Så snälla säg att du kan älska mig igen då. Alla låtar som man skriver är ju terapilåtar på något sätt. För det är för att man behöver få ur sig någonting ur systemet. Men som sagt, på fredag släpps det. Jag kan nästan att du har.